Vi håller på att göra utgrävningar. Dels så gräver vi här då på land och vi gräver någonting som vi tror är en stenkista. Alltså en anläggning då med stenar och trä som har legat på botten. Vi befinner oss ungefär 4-5 meter under den vikingatida sandlinjen. Och det här stenfundamentet, stenkistan, har då burit upp en brygga eller en pir av något slag. Det är en stensamling som började undersökas förra sommaren. Och då visade det sig att det ligger ingenting mellan stenarna och 900-talet. Stenarna är så att säga lagda direkt ovanpå 900-talet. Samtidigt som det här är ganska djupt ner under vattnet under vikingatid. Så vårt mål är nu att försöka hitta någonting som kan datera den här stenkonstruktionen lite bättre. Och allra helst någonting som visar på hur man har byggt den. Den här typen av anläggningar, de är inte så kända egentligen från andra vikingatida platser. Vi tror att man bör ha byggt dem egentligen genom att bygga dem på isen först. Med då en trä- och stenkonstruktion och sen när isen smälter har den nog fått sjunka ner och lägga sig på botten. Man kunde ju inte dyka på vikingatiden, tror vi. Jag har ingen aning faktiskt. Vi vet inte vad det är för något. Det är, den är avkapad i ena änden, den är avhuggen i andra änden. Och så har man då sparat ut en stor bit, liksom en stor fals i mitten. En tanke som dök upp, det var att det är övre delen av en påle. Man slår ner pålen och så hugger man bort så att säga. Spar ut en tjock del, en tjock ände som man hugger bort sen. Och det gör man för att kunna lyfta pålen, lyfta i den och slå i den. Men det är inte helt logiskt heller. Så att vi får nog grunna lite grann på det här. Det är ganska stor bit trä och mycket bearbetad i båda ändar. Det verkar till och med som den är avsågad i ena änden. Lite otypiskt för att vara vikingatid, men förmodligen är det vikingatid. Och det kanske hör till pålanläggningen här på något sätt. Jag har också letat efter ett vikingaskepp. Vad tror du om utsikten att hitta det? Ja, det måste ju vara väldigt goda utsikter att det finns här. Men sen är det ju en helt annan sak att hitta ett vikingaskepp här. Det kan ju vara ett mycket svårt arbete, tror jag. Det här är i alla fall inte från ett vikingaskepp, det är ju alldeles tydligt.